Nu ska vi också titta på hur funktionen y lika med sinus x minus 30 grader ser ut. Och vad som händer när vi subtraherar i det här fallet en vinkel. Så jag skriver sinus x minus 30 grader. Och det är den här funktionen som jag vill undersöka. Då kan vi utgå ifrån enhetscirkeln. Den har radien 1 och origo i medelpunkten i origo x och y. Sen gör vi en värdetabell där vi sätter x som nu är grader. Och så jämför vi med funktionen sinus x. Och så tittar vi vad som händer med sinus x minus 30 grader parallellt med det här. Om vi då börjar med x lika med 30 grader. Så skulle det innebära att sinus x då, ja då är det en radie som vi vrider upp 30 grader. Där har vi 30 grader. Och sinus 30 grader är då x-koordinaten där som är 0,5. Nej förlåt, det är y-koordinaten där som är 0,5 då. Men om vi tittar på vinkeln x minus 30, vad det egentligen innebär. Så skulle det i så fall vara att vi först vrider upp vinkeln x som var 30 grader, den här radien. Sen vrider vi tillbaka 30 grader, det är vad minus 30 betyder. Och då får vi först upp till 30 och sen går vi tillbaka ner till radien där. Vilket innebär att då har vi sinus 0 grader plötsligt, som vi vet sedan tidigare är 0. Tittar vi på det här i ett koordinatsystem nu, vi ska jämföra samtidigt, eller ett diagram här. X som nu är grader och y. Så har vi... Vi börjar med sinus x som är en kurva som ser ut så här. Den här perioden 360 grader och amplituden 1, så vi har 180 grader där. Och det vi såg då det är att när x är lika med 30 grader som vi hittar ungefär där, då kommer y-koordinaten för sinus x vara 0,5. Medan sinus x minus 30 grader, det kommer att vara lika med 0. Så för den här funktionen så är vi fortfarande kvar på x-axeln när x är 30 grader. Om vi fortsätter nu och vrider den här radien och tar vinkeln 120 grader så innebär det att vi vrider upp den till 120 grader. Och då ser vi att y-värdet för sinus x det är lite mindre än 1. Men sinus x minus 30 innebär att vi ska vrida tillbaka 30 grader i så fall. Och då kommer vi ju till 90 grader. Vilket innebär att sinus x minus 30, det blir i så fall lika med sinus 90 grader. Och det är lika med 1. För då är vi rakt uppe där. Så, när vi har vridit 120 grader, som är ungefär där kanske. Då kommer den här funktionen att ha sitt maximala värde som är 1. Och fortsätter vi göra på samma sätt så kan man upptäcka att... Den här kurvan, sinus x minus 30, den kommer att se ut som sinuskurvan, men den är förskjuten. Och har sitt största värde senare än 90 grader, vilket sinus x har. Den går ner och så fortsätter den uppåt. Det vill säga, den här funktionen den har exakt samma utseende som sinus x. De ser exakt likadana ut. Men den här då som motsvarar y lika med sinus x minus 30 grader. Den är förskjuten åt höger. 30 grader åt höger. Så, den har samma amplitud. 1. Den har samma period. 360 grader. Men den är förskjuten åt höger. 30 grader. Så lägg märke till om det är ett minustecken där så förskjuts sinus x åt höger. Och det innebär också då förstås att om vi har sinus x plus 30 grader
så innebär det en kurva som är förskjuten åt vänster. 30 grader åt vänster. Så en konstant bakom eller framför, alltså plus eller minus någonting, innebär att kurvan förskjuts uppåt eller neråt om vi jämför med sinus x. Då har vi minus 30 grader i en parentes där, då förskjuts den 30 grader åt höger. Och är det ett plustecken så förskjuts sinus x åt vänster istället.